hela dagen idag. Även i slutet av gårdagen. Hade en kanonstart i förfinalen. Och ingen hade en chans att komma ikapp honom. Var så ruskigt snabb hela vägen. Emil Skärås fick jobba sig upp i fältet. Och gjorde det riktigt, riktigt bra. Västeråskillen, Västeråskartaren. Bakom också Tobias Sjögren var ju också en kille som klättrade enormt. Dalmasen från Hedemora. Och Alexander Dahlberg fick det lite tufft redan från starten. Men han är ju säkerligen revanschsugen, så det skriker om det. Så det är mycket. Och nerifrån har vi, som jag sa tidigare, Douglas Lundberg stött med 12 i femte ledet. Där han står tillsammans med 31-an Noah Millell. De där två blir inte att leka med äldre. Ja, det finns mycket här att titta på. Oj. Jag siar inte längre. Jag vill se och veta sanningen. Och den är man nu fram på väg fram till. Den röda flaggan är på plats. Det som betyder stopp i sina respektive startrutor. Och vi avslutar också med 21 varv. I svenskt mästerskap för den vassaste klassen vi har i Sverige, nämligen KZ2. Om att vi pratar superkart förstås. Benjamin Törnqvist Persson på plats. I första rutan. Skärås i andra. Sjögren Dahlberg där bakom. Sista kartan är inte riktigt på platsen nu. Vänta på att få in den sista. Grönflaggan kommer där. Grönflaggan bort och vi släpper iväg starten. Det var en kanonstart igen utav Benjamin Törnqvist Persson. Sen hade jag ingen syn på lampor och sånt där, utan han är ruskigt snabb iväg, men oerhörd reaktion i varje fall. Problem för Axel Malmström. Kom iväg först nu. Kommer de då efter första varvet. Törnqvist Persson, Skärås, Dahlberg, Axel Bengtsson. Det är med där Sjögren på femte, Isak Sjöqvist på sjätte, Westerholm på sjunde. Noah Millell uppe på åttonde från tionde. Douglas Lundberg har vi på nionde, där startar han också. Viktor Gustafsson är tia, tappar tre positioner. Jesper Sjöberg sedan 11. Ja, fortsätter att åka riktigt fort, Benjamin. Har skapat sig en liten lucka ner till Dahlberg på 3,6. 36 hundradelar. Den är snabbt uppäten. Dahlberg som tog sig förbi Skärås alltså på förra varvet. Skärås försöker ta tillbaks den där andra platsen. Lyckas en ner till Axel Bengtsson på fjärde.
Ny sexa Douglas Lundberg. Satt in en attack. Längst ner vid banan där. I postering 4. Och en lycka sådan. Över 21 varv så kan man ju ha råd att ta det lite lugnt. Skäros tillbaks, tog sig förbi Dahlberg. Så på andra platsen. Luckan ner till Axel Bengtsson, växte lite grann. Jesper Westerholm 5, Douglas Lundberg då. 6 före Isak Sjöqvist. Noah och Noah Millell som är uppe på 8:e. Ja, där tar sig Noah upp till 7:e. Det är Isak Sjöqvist fick ge sig. En riktigt tajt omkörning på innan från Millells sida. Bäddade för det. Och nu är siktet inställt på Douglas Lundberg. Omkörning ner i fältet en bit också. Det är Tobias Sjögren och Jesper Sjöberg. 9:e platsen som skiftade positioner. Och så är det närkontakt. Abbans, Abbans. Blev riktigt tilltryckt där, Millell. Det börjar komma tillbaka. Han åker fint Skärås. Och satte snabbast i varvet nu 51.076 på det 5:e varvet. Alexander Dahlberg åker väldigt jämnt med Törnqvist Persson på 3:e. Axel Bengtsson 0,5 långsammare än de där framför. På 4:e Jesper Westerholm något lite snabbare. Noah Millell nu på 6:e. Är nere och åker 51.2 runder. Alltså snabbare än både Bengtsson, Westerholm och de runt omkring där. Han hade lite tur där Noah när han kom igång igen. För han fick en liten tryckare först och sen kunde han, tappade han lite grann så kom han ut och svarade, men då blev det lite stopp bakom. Och även framför drog man till. Och då kunde han attackera tillbaks hårt och ta hand om position 6 där. Nu är det 3 stycken i topp. Emil Skärås, Benjamin Törnqvist Persson, Alexander Dahlberg. Ligan. Skärås förbi alltså Benjamin. Kommer de. Dahlberg sladdar lite grann nu. Törnqvist Persson lägger sig tätt tätt på Skärås. Västerås föraren är med Skärås. Lämnar ingenting åt slumpen. Och precis där han ska för att inte öppna upp för attack bakifrån. Någon som kan attackera snabbt och oväntat så är det Benjamin Törnqvist Persson. Dahlberg har släppt en lucka på knappa halvsekunden. Och bakom sen är Axel Bengtsson på väg att rycka loss på 4:e. Noah Millell på 5:e nu.
har siktet inställd på Axel Bengtsson. Och de där två åker ganska jämnt varvtidsmässigt. Bakom Milell är det Isak Sjöqvist och Douglas Lundberg på sjunde, Westerholm på åttonde, Jesper Sjöberg på nionde, Tobias Sjögren på tionde. Där har vi topp 10 i förra passagen. Vad händer där framme? Skärås, Benjamin Alexander Dahlberg. Och tendensen fortsätter. Dahlberg fortsätter att tappa lite. Axel Bengtsson på fjärde har långt fram. Milell plockar in en dryg tiondel per varv. Diffen dom emellan var 76 hundradelar. Alltså 7,5 tiondel ungefär då. Och vi har ju, är inte halvvägs nu. 10 varv avklarade alldeles strax, men fortsätter Milell att plocka in de tiderna, så kan han ta sig i kapp Axel Bengtsson i varje fall. Jaha du Benjamin, vad ska du göra mot Skärås? Inte mycket, du sitter där och tittar och tittar och ser om du hittar en lucka, och det gjorde du. Och kom förbi, pressade därmed också ut Skärås lite grann. Skärås som ger tillbaks inne i skon. Men det är Benjamin som har tagit hand om ledningen. Uppvaktas stenhårt tillbakifrån utav Skärås. Luckan ner till Dahlberg har vuxit. Och så fortsätter Axel Bengtsson och kompani där nere. Milell på femte. Och har Noah nu. Han tog in 264 tusendelar. Alltså 26 hundradelar. Färås har inte gett upp. Kontra Benjamin Törnqvist Persson. Han ligger på där som en igel. Och tittar nu på Milell. På femte platsen. De där tre tiondelarna, det var förra gången de passerade här. Har sjunkit till två. Sjöqvist där bakom sen. På sjätte, Douglas Lundberg på sjunde. Douglas som jagas av Jesper Sjöberg på åttonde. Lucka till Westerholm på nionde. Större lucka till Tobias Sjögren på tionde. Hemmaåkaren Viktor Gustafsson hittar vi på elfte. Danske Andreas Falsch som var så bra igår på en 12:e. Fyra tiondelars ledning hade Benjamin när han passerade här. Och så är Noah Milell i kapp. Kommer attacken och det gör den. På insidan och upp till en fjärde plats. Axel Bengtsson såg det där att den skulle komma, men han inte reagera riktigt. Den kom väldigt, väldigt tidigt attacken in. Och Noah kunde ganska enkelt smita förbi sen. Ja, bra jobbat. Nu har han en bra bit att jobba mot, så att säga. Om han ska upp och ha en SM-medalj. Han har 3 sekunder fram till Dahlberg.
och då får han åka fort. Bästa varvtid har Emil Skarås med 50,991. Tomkvist Persson 50,995. Milell 51,193. Ni hör där, det är alltså differensen på några 3-4 tiondelar. Och då är det jobbigt att ta in. Förra varvet åkte Benjamin på 51,012. 51,66. På Skärås. Dahlberg 51,2. Ja, nu min Lell, du måste ner under 51, du måste ner på 50 tider om du ska ha en chans att ta ikapp det där. Om man, så vill han inte ändå någonting där framme, who knows? Men det är väl inte särskilt sannolikt, de åker disciplinerat. Det är ju rutinerade förare vi har att prata om. Benjamin Törnqvist Persson, Emil Skärås, Alexander Dahlberg. De har ju varit med hur länge som helst, de där. Nu åkte Milell och Dahlberg absolut lika, båda två, 51,198. Luckan tillbaka däremot för Milell mot Axel Bengtsson är nu uppe i drygt åtta tiondelar. Där sticker Milell ifrån med ungefär 3 tiondelar per varv. Utom varv utav de 21 avverkade. Tittar vi i listan över uppkörningar så är det väl Oskar Menander, tror jag, som leder den. Han ligger på 16, det har kört upp till 12 platser, inte dåligt heller. Och Milell fortsätter att plocka in en tiondel per varv på Dahlberg. Men diffen är 1,8. Och vi har inte många varv kvar. 1,8 sekunder alltså. Hade det varit 1,8 tiondel så hade det varit öppet fortfarande. Ja du Benjamin, där gör du ett riktigt snyggt jobb idag. På hemmaplan i Kristianstad. Emil Skärås kommer inte att jaga ikapp dig om inte det händer något exceptionellt. Vi är ute på näst sista varvet. Alexander Dahlberg sitter väl lika skönt här på tredje. Liksom Noah Milell på fjärde. Hoppsan! Har det lite tryck där bakom. Så bara att det var en kar som studsade till. Dahlberg, Milell, fjärde.
Det var Axel Bengtsson som åkte baklänges, ja. Sjöqvist, Sjöberg, Douglas Lundberg ner på sjunde. Axel Bengtsson får ner till åttonde. Jesper Westerholm 9, Victor Gustafsson 10. Tobias Sjögren är 11 där. Det var väl Sjöqvisten då som var uppe och stökade till det lite grann för de andra. När vi nu tar fram målflaggen för att flagga av en svensk mästare, preliminärt i varje fall, varsågod. Lika jätteglad är han, Benjamin Törnqvist Persson från Kristianstad Kartingklubb. Vinner före Emil Skärås, SMK Västerås. Alexander Dahlberg 3, Noah Millell Kristianstad 4, Isak Sjöqvist Rasbo 5, Douglas Lundberg Klippanockare 6, Västeråsan Jesper Sjöberg 7, Kristianstads Axel Bengtsson 8, Uddevallas Jesper Westerholm 9, Kristianstads Victor Gustafsson 10, Tobias Sjögren Hedemora 11, danska Andreas Falsch 12, Hyllinge MS Per Johan Gunnarsson 13, Oskar Menander Helsingborgaren 14, Simon Sundahl Växjö 15, Emanuel Olofsson Umeå är 16, Sam Hammarstedt Järfälla 17, Adrian Yndestad Kirkhus, Kona Klepp Motorsport Norge utöver Stavanger är 18, 19 Alex Kvarnlöf Skellefteå, 20 Simon Pettersson SMK Örebro, 21 Lukas Fredriksson, 22 Kajbjörn Edström, 23 Anders Karlén, 24 Benjamin Lindsén, 25 Alexander Andreasson, 26 Axel Malmström, 27 Rostan Holm Olsson, 28 Karin Edlund och 29 Kim Teiriko. Det är de som har avverkat 21 varv. Med det så säger jag tack så hemskt mycket för mig här uppifrån. Hoppas ni har haft en trevlig dag, ni som är på väg hem nu. Tack för att ni har kommit. Men mina vänner, ta det lugnt på vägen hem. Det är bättre att komma hem en kvart för sent än att inte komma hem alls. Tänk på det. Stanna gärna kvar om vi ska försöka få igång prisutdelning så fort som möjligt när vi bara får in alla resultatlistor. Och ni som inte har gått ner nu, ni hinner naturligtvis med att hjälpa till och applådera Benjamin när han kommer i bilen här om en liten stund. Så stanna kvar vid räckorna där och ge era hyllningar till Benjamin Törnqvist Persson. Tack för mig, slut för idag. Tack för idag för härifrån.